Både Ann-Sofie och Monica och jag, vi har en bakgrund inom styrelsearbete och ledande positioner i näringslivet. Själv har jag arbetat mest inom internationella företag som vd och chef. Jag har också en hel del erfarenhet från styrelsearbete. Jag har utbildat över 1000 kvinnor i styrelsearbete de senaste 10-15 åren. Och därmed också varit inne på det här spåret med hur vi ska få jämställda styrelser i Sverige. Och sett att det finns en otrolig kompetens hos kvinnorna. Och varför inte utnyttja den? Varför inte använda den i vårt land? Och innan jag går vidare så tänkte jag be Ann-Sofie bara berätta kort om din bakgrund. Tack för att vi fick komma hit. Ann-Sofie Olsson heter jag. Har också jobbat länge i jobbat med marknad, kommunikation, marknadsföring, krishantering, hållbarhetsfrågor, kommunikationsdirektör, försäljningsdirektör i flera statliga bolag, men också i näringslivet utanför och innanför Sveriges gränser. Driver flera bolag idag. Driver mer och mer över till investeringar och det som i övrigt gör som managementkonsult, som är mycket kring kriser och riskhantering. Framförallt kriser. Det är goda tider för kriser nu, ska jag säga, för oss konsulter. Och som ni ser så Monica Hedberg, som är den tredje personen, hon har jobbat väldigt mycket med investeringar i 10 år ungefär. Mycket styrelsearbete. Drivit egna bolag, sålt och startat verksamheter. Idag är hon programchef på Uppsala Innovation Center i Uppsala. Och jobbar där också med att utveckla bolag på olika sätt. Ni kanske undrar vad Asynior betyder. Det är bra företagsnamn, för det börjar på A. Så det kommer oftast högst upp på alla såna här deltagarlister. Är det någon som vet vad Asynior betyder? Kanske någon som var uppe i Värmland och såg Eddan i somras. Då var det asar och asynjor med på scenen. Ja. Det är ett samlingsnamn för fornnordiska gudinnor. Och vi ville då inte vara affärsänglar, utan vi ville vara affärsgudinnor. Vi fick inte igenom namnet Gudinne Invest på Bolagsverket. Så därför så tänkte vi att ja, vi kör väl på asynjor då. Vi ska ändå vara flera stycken. Det var tanken från början. Som vi har hört så är det en mansdominerad bransch, och Demoskop har gjort statistik, bland annat tittat på hur kunskapen är om investeringar och finansfrågor. Och som ni ser här så är då kunskapen betydligt större hos män än hos kvinnor. Vi hörde alldeles nyss att det är väldigt få kvinnor som söker riskkapital, och det har vi även statistik på här. Av alla de här 13,6 miljarderna som går till företag, som investeras i företag i Sverige, så är det mer än 90% som kommer från män och cirka 8% från kvinnor. Så att det finns väldigt mycket att göra, och vi ska inte trötta er med mer statistik, för ni har hört väldigt mycket redan. Men det vi tänkte, det var att varför används inte kvinnors kapital mer som investeringar? Och vi tre, vi har sedan många år tillbaka haft seminarier i Almedalen kring de här frågorna. Vi började redan 2013. Det är väldigt praktiskt, för Monica har ett pensionat i Visby. Så i hennes trädgård har vi haft seminarier. Kommer vi ha även nästa år. Så är ni där så är ni välkomna till vårt seminarium. Det är alltid välfyllt. Vi började med etikseminarium om styrelsearbete. Och ägarens ansvar. Sen hittade vi på ett nytt ord om hierarkin. Vad händer med hierarkin i den nya ekonomin? Och hur ökar vi det kvinnliga kapitalet och så vidare? I år hade vi temat de 100 det gör skillnad. Därför att vi har utbildat över 100 kvinnor i investeringar. Närmare bestämt 115 stycken. Vi har 2 kurser här kvar i år. Så det blir väl kanske ännu fler. Så att på det sättet så jobbar vi också utåt att berätta om vår verksamhet. Och vi har haft mycket spännande talare på scen i Almedalen. Allt ifrån politiker, statsministrar och lobbyister och investerare. Och, för att vi själva är så nyfikna på det här ämnet, så att därför så har vi bjudit in spännande, bra personer som kan hjälpa oss förstå hur det här egentligen ser ut.
För det är inte alltid så lätt. Vi har fått en del uppmärksamhet i media. Det här var förra året i januari som Dagens Industri skrev om vår verksamhet. Och då började vi förstå att ja, men nu är det något på gång. Nu har snöbollen börjat rulla. För vi vill ju få ut det här budskapet om att vi har pengar och vi vill investera dem i bolag istället för att spara dem någon annanstans. Och hur kan vi ge bolagen syre? Det var för oss en väldigt spännande tid. Vi fick mycket uppmärksamhet på annat håll och blev också, fick många trevliga spännande samarbetspartner som vi jobbar med idag. Sen frågade vi oss då naturligtvis också det här med att ta styrelseplats och därmed också vara med och påverka och ta makt i bolagen. Kunde det här vara en snabbare väg till jämställda styrelser genom att äga? Och det är det ju. Det har vi ju redan hört Mikaela berätta om tidigare också. Så att det vi vill med vår verksamhet är att öka möjligheterna för ett jämställt samhälle och skapa en ny samhällsstruktur med en bättre och sundare finansieringskultur som är långsiktigt hållbar. Och då undrar ni förstås, hur gör vi då? Vår idé det är att vi bygger en modern investeringsmodell och investeringsplattform som tilltalar kvinnor och på det sättet vi gillar att jobba tillsammans. Och vi spetsutbildar kvinnliga investerare för vi tror att om man har kunskap om de här frågorna så kan man också göra mycket mer. Och det är mycket från min erfarenhet också att ha utbildat kvinnor i styrelsearbete som att då är det också mycket roligare och enklare och lättare att ta styrelseuppdrag. Så vi tyckte att det där vore nog väldigt bra. För vi började fråga runt i våra nätverk hur många kan det här med investeringar och sånt. Och det bekräftade också den statistiken vi såg förut. Att väldigt många pratade inte investeringar med sina tjejkompisar. Eller väninnor eller kollegor, kvinnliga kollegor. Så vi startade en utbildning och den ska vi berätta lite mer om alldeles strax. Och därmed så möjliggör vi för kvinnor att ta makten över sina pengar och sitt liv. Och det vi också kom fram till det var att kvinnor gärna vill investera och jobba tillsammans och göra det på sitt sätt. Och därför skapade vi den här plattformen. Och nu kommer Ann-Sofie att förklara lite mer i detalj hur det hela går till. Vilken tryckte du på? Jag trycker på den runda. Åt andra hållet. Höger. Så. Och så höger. Så. Där var den. Hur gör vi? Vi är över 100 kvinnor som jobbar tillsammans. De flesta av oss har investerat under många, många år. Och gjort det var för sig. Men vi ville göra någonting tillsammans. För då får vi mer pengar. Vi får mer erfarenhet. Och över 100 kvinnor som har utbildat sig. Och som går tillsammans och investerar. Det blir väldigt mycket erfarenhet. Det blir väldigt många år. Det är väldigt många kvinnor som har varit ledande befattningar. Som har suttit i styrelse. Och som har byggt bolag. Och det blir också bra med pengar. Även om var och en för sig kanske inte har det. Hur gör vi då? Ja, det allra viktigaste för oss det är den gemensamma värdegrunden som vi har. Och vad bygger en värdegrund? Det gör människor. Därför börjar vi alltid med att titta på de bolag som kommer till oss. Som behöver kapital. Så börjar vi att titta på människorna i bolaget. Och i allmänhet eftersom vi går in ganska tidigt. Det är seed eller pre-seed. Så är det några grundare. Kanske två kompisar. Kanske en man och en hustru. Kanske vänner som gör någonting tillsammans. Man är jätteduktig för man har världens bästa idé. Man har världens bästa produkt. Men man är ganska så skruttig på att bygga ett företag. Men vi kan bygga företag, för det har vi gjort allihop. Så vi kan ju hjälpa till att bygga upp företaget för alla entreprenörer. I princip alla vill ju göra en exit. Att börsnotera, eller sälja det utomlands, eller sälja det till någon annan större aktör.
Och då måste man ha saken i ordning. Man måste ha papperna i ordning. Man behöver ha byggt bolaget på ett bra sätt. Styrelser, allting det som behövs för att kunna sälja sitt bolag. Och det kan vi vara med och hjälpa till med. Därför så är det så viktigt med människorna i bolaget. Vi tittar också på hur jobbar de tillsammans. Kommer de kunna vara med när de faktiskt säljer ut en del av sin lilla bebis som de har skapat tillsammans. Är man medveten om att man säljer ut en del av sin verksamhet och sin idé? Vi tittar på hur de fungerar tillsammans. Så därför börjar vi alltid i den stora tratten när vi ska få ner de här. Vilka ska vi egentligen satsa våra beskattade pengar på? Då börjar vi med att titta på människorna i bolaget. Sen tittar vi på möjligheten att tjäna pengar naturligtvis. Vi gör ju det här därför det är roligt och för vi vill vara med och bygga bolag. Men i grund och botten handlar det om att våra investerade pengar ska bli större investerade pengar som vi kan fortsätta att investera. Och som vi kan fortsätta att följa de här bolagen. Vi tittar på hur omvärlden ser ut. Vi har varit med länge. Vi finns i väldigt många branscher och har en bra erfarenhet av vad det är för någonting som händer just nu. Och värderar investeringen naturligtvis. Hur hittar vi bolagen då? Från början var det så att vi sökte upp, vi var i hela det här stora fältet av inkubatorer. Man hittade tidningar överallt, men nu är det faktiskt så att nu kommer de till oss för de har hört talas om oss. För vi är kvinnor som investerar, men vi investerar även i företag med både kvinnor och män. Vi tittar på en produkt, vi tittar på teamet, hur de jobbar tillsammans. Hur lär man sig då? Hur vet man hur man ska investera? Det är ju som Michaela sa en ganska stor risk ändå som man tar med sitt eget kapital. Även om man gör det tillsammans. Man kanske är ute ganska tidigt i ett företags födelse och bygge. Det var så vi började själva. Vi behövde lära oss massor med saker fast vi hade investerat länge och gått på många nitar men också gjort bra affärer. Vi behövde en gemensam utbildningsplattform. Det är det ena benet som vi har. Det är utbildningen som är en diplomeringsutbildning. Det här är programmet som vi går igenom under 2 dagar. Vi har det nu kommande i Stockholm, vi har haft det i Uppsala, vi kommer i Linköping snart. Ja, hela tiden kör vi nya utbildningar. Och när man har gått utbildningen, då blir man diplomerad. Då blir man inbjuden till investeringsplattformen. Idag är det 6 bolag, det är 5 stycken intressebolag. Varav huvudbolaget är Assyn Invest som vi äger. Men vi bildar nya bolag nästan hela tiden. För det kommer nya kvinnor som köper in sig. Som går in med sin erfarenhet och sina pengar. Så det är den gemensamma strukturen som vi har. Vi utbildar när vi är färdigutbildade. Som man kanske inte aldrig blir för vi har fördjupningsutbildningar. Men vi utbildar och sen investerar vi tillsammans. Och vara tillsammans är det som vi numera tycker är oändligt mycket roligare än att vara en och en. Och göra olika saker. För vi jobbar ju med onoterade bolag. Så man måste för att bli delägare. Måste man ha gått utbildningen. Här är alla de olika bolag som vi har. Som sagt, investera kapital, investera kompetens i företrädesvis nya bolag. Och det är de här små plantorna, alla dessa idéer som finns där ute runt om i Sverige där vi vill bidra med kapital, med erfarenhet och bygga de nya bolagen. Så fungerar det. Tack så jättemycket för en fantastiskt bra presentation. Då ska vi se här, är någon i publiken som har en fråga så här direkt eller? Om inte så får jag väl se om jag kan komma på någonting. Självklart. Jag tänkte bara lite spontant här, vad skiljer egentligen Assyn Invest från övriga affärsänglar? Alltså dels så är det ju då enbart kvinnor i vårt ängelnätverk eller gudinnenätverk om man ska vara riktigt tydlig här. Dels så har alla samma utbildning. Alla är diplomerade. Alla har gått 2 dagars utbildning som Ann-Sofie beskrev
Vi har även då en halvdagsdiplomering. Vi kanske ska berätta lite hur den går till. För att där är det att testa sina kunskaper i 3 skarpa case. Så vi bjuder in 3 bolag som kommer och pitchar. Och de som har då gått utbildningen och ska bli diplomerade, de får testa sina kunskaper på de här 3 bolagen utifrån de värderingar som vi har inom Assynior. Och då är man liksom med på tåget och har man fått göra det här på riktigt. Och de här företagen som kommer får också otroligt fin feedback från oss. Så att det är ett lärande åt båda hållen, kan man säga. Och det innebär då när man går in sen som delägare i något av våra intressebolag, då är vi på liksom samma nivå. Vi har samma bas, vi har samma grunder, vi vet hur det funkar. Så då är det bara att börja investera. Så att vi har gjort den här liksom första stegen innan man börjar med de så att säga, riktiga investeringarna. Långsiktigheten skiljer också. Väldigt många ängelinvesterare investerar ju för sig själva med sin egen ekonomi så att säga hela tiden. Eller så är man inne i större fonder som då öppnas. Man tar in kapital, investerar och sen stänger man. Här är man med hela tiden, för våra intressebolag är i grund och botten aktiebolag där man köper andelar och med styrelser och med fortsatt verksamhet. Så man är med hela tiden. Vi stänger inte och sen går vi hem, utan vi fortsätter att jobba i våra investerarbolag. Så ett Assynior-bolag kan egentligen vara vad som helst, bara man har gått i utbildning, om jag förstår det rätt? Ja, alltså det är inte hur som helst, utan det är ju vi då som kan man säga moderbolag då, Assynior Invest. Vi startar ett intressebolag i den mån det finns intresse då och tillräckligt många. Det brukar vara 15 kvinnor i varje intressebolag och det är en bra grupp att samarbeta med och ja, vara tillsammans och bestämma. Man ska ju faktiskt ta ganska stora beslut. Så vi har satt cirka 15 i varje bolag. Så att alla de här 5 vi har idag är ju inte riktigt fyllda. Men om vi får fler så startar vi ännu fler intressebolag. Men det styrs upp då av oss 3. Och sen så bjuder vi in då till nyemission för de nya delägarna. Och det roliga är att våra 5 intressebolag är otroligt välskötta. Med styrelse, ägarmöte, alltså vi gör allt enligt boken, för nästan alla har en styrelseutbildning och en professionell styrelsebakgrund. Så jag kan säga att de styrelsemötena bara i våra egna bolag är fantastiskt professionella. Och det är ju sånt som vi också sen gärna för över till de bolagen som vi vill investera i, att vi har den här kunskapen kring hur man bygger bolag och hur man driver bolag professionellt med styrelser och ja, ledningsgrupper och så vidare. Hur ser då era kommande planer ut? Ja, de är spännande. Vi hinner nästan inte med att jobba. Så vi jobbar mindre och mindre och vi jobbar mer och mer med investeringar. Det är faktiskt väldigt, väldigt roligt att kunna göra det. På den affärsmässiga delen i de bolag som investerar så har vi en som är på väg till börsen. Det är det första bolaget som vi investerat i. Det är väldigt spännande att följa den resan. Vi har ett bolag som är på väg till Nexit som antagligen kommer att köpas av ett internationellt bolag. Det är också väldigt spännande, så vi ser oss själva utanför Sveriges gränser också. Vi kommer att fortsätta att ordna mer utbildningar. Alltså det är ju så här att när man har gått diplomeringsutbildningen och börjat investera i smått, ja, då får man ju ännu fler frågor. Så vi kör fördjupningsutbildningar inom olika områden där vi vill lära oss mer. Det här med nyemission, utspädning, ja, ni vet, och räkna procent och allt det där. Det där kan man ju gå igenom många gånger. Vi har också lite mer fördjupningsutbildning kring juridik, kring patentfrågor, IP och sådana frågor. Så att det kommer vi göra. En grupp Assynior kommer att åka till Silicon Valley i slutet av januari på en studieresa där vi ska träffa bland annat flera kvinnliga investerare. Det har kommit ut en alldeles ny bok som jag kan tipsa om som heter Alpha Girls. Där Alpha Girls, den finns att beställa på Amazon. Jag känner ett par av författarna där. Vi har kontakter sedan tidigare då, där de har skrivit om
hur de är kvinnor och investerar. Nu är det nog säkert fler nollor där, tror jag, i deras investeringar än de vi gör. Men där har man samma problematik med, eller problematik behöver inte vara möjligheter, att det är fler män än kvinnor som investerar. Så det ska vi träffa, och vi ska träffa startups och vi ska bygga nätverk, och vem vet vad det blir. Vad har vi mer på gång? Med fördjupningen med EU-bildning. Ja, precis. Där vi, alltså man glömmer ju bort hela tiden. Det som man en gång lärde sig, det behöver man ju lära sig igen. Hur var jag räknar nu på utspädning? Så där tittar vi, vi gör fördjupningsutbildningar idag. Men vi jobbar nu med en EU-utbildning istället. Sen ska vi nämna att vi har ju döttrar. Margareta och jag har döttrar som är mellan 20 och 35 år. Nästan 40 snart. Hur det kan bli. Men de blev ju också intresserade av det här och ville gärna lära sig lite mer och kika på vad deras morsor gör. Så vi har samlat ihop ett litet gäng från Handels där det visar sig att unga kvinnor pratar alls investeringar. Så då tittar vi på om vi skulle kunna göra någonting kring ung Asynje. Det ska ju börjas i tid, tycker vi. Mm. Det kommer en fråga här. Alltså var befinner vi oss? Alltså du menar med våra bolag? Ja, alltså Junior West har säte i Visby, för det var där det började. Men vi bor i Stockholm och Uppsala och Visby och så. Sen har vi intressebolag, de har sitt säte i Danderyd. Mm. Och det är av praktiska skäl. Men vi har tre av Asynio-bolagen, intressebolagen kan man säga, mer eller mindre har deltagare från Stockholmstrakten. Och sen har vi ett gäng från Gävleborg och ett från Värmland. Och de vi investerar i finns över hela Sverige. Ja. Men det blir ju naturligt så där vi har våra bolag också. Mm. Vi jobbar väldigt nära Almi Invest och det gör att vi tillsammans har olika pitch-event. Så de bolagen vi har investerat i kommer ju från lite olika delar av Sverige kan man väl säga. Och nu Värmland och Gävleborg är rätt nya. Så där har vi börjat också investera lokalt i bolag därifrån. Vilket ju är otroligt spännande. Det är ju ett tips. Alltså titta utanför Stockholm. Kanske det man ska titta på. En fråga här också. Det är väl mer en synpunkt kanske. Jag har ju följt medicinska bolag i väldigt många år. Och sen åtminstone 10 år så är det ju fler kvinnor som utbildas till läkare än män. Men på alla möten som jag går på, till och med när bolagen sysslar med läkemedel för att dämpa eller förhindra premenstruella besvär, så är 90% av de som är där och lyssnar eller som investerar män. Så att det finns faktiskt ett och hälsa och botande av sjukdomar borde vara ett lika stort intresse för kvinnor som för män. Det är visserligen riskabla investeringar här, men jag tycker att det är märkligt att det inte är fler kvinnor som faktiskt vågar sig på att intressera sig för de här bolagen och frågeställningarna. Ja, visst är det märkligt. Men det är ju faktiskt så att hälsa och framförallt e-hälsa på olika sätt växer ju jättemycket. Och också kring kvinnors hälsa. Det är väldigt spännande. Och sen ska vi bara se till så att vi hjälps åt och så att vi kan investera tillsammans. Men det är en riktigt, riktigt boom. Jag ska faktiskt till KI på torsdag och föreläsa också om detta ämnet. Så att vi är ute och vi får hjälpas åt på lite olika sätt. Men det finns väldigt mycket att göra. Mm, helt klart. Och vi kan ju säga så här också att många av de pitchande bolagen vi träffar säger att det är första gången de träffar kvinnor som investerar. Och de säger också att vi ställer annorlunda frågor, vilket ju är kul. Och vi har ju, som Ann-Sofie berättar, en otrolig kompetens i våra över 100 kvinnor. Så vi kan ju i princip ställa vilka frågor som helst och få reda på, därför att vi har sån enorm kompetens i våra
våran grupp. Mm. Jag tycker behovet av nätverk är lika stort som behovet av kapital faktiskt, att öppna nya dörrar. Hur mycket är investeringsintervallen? Du menar när man går in som delägare i våra intressebolag, då lägger man 50 000 till att börja med. Var? 50 000, ja. Och sen så räcker ju inte det så länge. Så att det har gjorts nyemissioner också där för att vi själva ska ha mer pengar. Mm. Men inträdesbiljetten är 50 000. Ja. Och de investeringar vi har gjort har legat på mellan 100 och ett par 100 000. Och sen har ibland flera intressebolag från asylerna gått ihop. Och då blir det ju ännu mer pengar. Sen följer vi dem ju hela tiden. Så eftersom vi börjar så pass tidigt där det finns ganska lite kapital, för det är en hög risk, men det är också där man behöver både pengarna och nätverket. Men det är ju inget bolag som bara tar in kapital en gång och sen är de klara för att bygga, utan de bolag vi går in i, de vill vi stanna kvar i och följa och hjälpa och bygga. Det låter som en väldigt bra avslutning på det här. Tack så mycket Ann-Sofie och Margareta. Tack.